Välkommen till den här presentationen. Jag heter David Stenholtz och är ordförande i den ideella föreningen Läkare för framtiden. Till vardags jobbar jag som onkolog, det vill säga cancerläkare. Och jag har även ett mångårigt intresse för kost, vilket har gjort att jag tillsammans med andra kollegor har startat den här föreningen. Läkare för framtiden arbetar då med att sprida information om hur våra kostval påverkar hälsa och sjukdomsutveckling. Och den här presentationen är en del av detta arbete. Det kommer handla om kostråd. Vi kommer snabbt att bläddra igenom lite översiktligt och tyvärr hinner vi inte under den här presentationen gå igenom all bakomliggande vetenskap. Den är ju naturligtvis oändlig, utan det kommer vi gradvis att göra under kommande liknande presentationer. Så håll gärna utkik efter dem. Tänkte vi börja med att titta på nordiska näringsrekommendationerna. De ser ut så här och de uppdaterades i höstas. Nordens ledande experter hade suttit under lång tid och gått igenom den senaste forskningen. Och det här var vad man kom fram till. Ni ser själva, och det är väldigt självförklarande, att från vänster så uppmuntras vi öka mängden grönsaker, baljväxter, frukt och bär, fisk och skaldjur, nötter och frön. Och ni ser till höger att vi uppmuntras äta mindre och mindre av rött kött och charkvaror. Allt som innehåller socker, det vill säga godis, glass, bullar och läsk, och även mindre salt och alkohol. Sen uppmuntras vi byta ut vita gryn och vitt mjöl mot fullkornsprodukter. Och smör, byta det till vegetabiliska oljor och margarin, och feta mejeriprodukter till magra mejeriprodukter. Och gör vi det, då får vi en bild på vår kost som ser ut ungefär så här. Ni ser att den här kosten då består av huvudsakligen hela vegetabilier då i botten, och sedan i mindre och mindre mängder då olivolja, och sen diverse animaliska produkter då som man kan säga är lite rangordnade efter i vilken utsträckning vi uppmuntras äta mindre och mindre av dem. Och sämst i klassen är ju då rött kött, som vi på den här bilden då uppmuntras bara äta någon gång i månaden. När frågan om kost och hälsa, alltså vilken kost som är hälsosam och vilken som inte är det, kommer på tal, då är det många som reagerar med att säga att de känner sig lite förvirrade, att de får så många olika bud från olika håll om vad vi ska äta och inte äta, så att det kan väl inte spela någon roll egentligen vad vi äter. Så frågan är om det föreligger en förvirring bland världens expertis. Är det så att forskares generella slutsatser skiljer sig åt? För att svara på den frågan tänkte jag att vi snabbt ska bläddra igenom kostrekommendationer från olika länder och expertpaneler. Och vill du titta lite närmare på dem föreslår att du pausar presentationen. Annars så bläddrar jag igenom dem rätt snabbt. Först kommer de nationella näringsrekommendationerna då från Australien. Det ser ut så här. Kina, så ser det ut så här. Spanien, Österrike, Irland, Grekland, Lettland, USA,
Det här är rekommendationerna från en expertpanel på Harvard. Det är USA:s huvudcenter för forskning om kost och hälsa, kan man säga. Och det här är Mayo Clinic, också en stor anrik klinik. Som du säkert la märke till under den här snabba genombläddringen, så är det svårt att hitta skillnader mellan de här rekommendationerna. Faktum är att de ser stort sett exakt likadana ut. Det finns alltså idag ingen oenighet bland världens kostexperter vad vi bör äta för att minska sjukdomar och bibehålla vår hälsa i så stor utsträckning som möjligt. Vad kommer då den här förvirringen av? Ja, en orsak är ju vad vi läser i tidningarna. Det här är exempel från en tidning då tidigare våras, där man lyfter studieresultat från en studie som då nyligen hade publicerats. Forskarna här, som ni ser, hade inte lyckats hitta något samband mellan olika slags fett och hjärtsjukdom. Och det här var då i strid med tidigare forskning och tidigare kostråd. Ger då en sån här studie fog för att ändra på kostrekommendationer? Svaret på den frågan är nej. Om en enstaka studie visar något avvikande och hundratals eller tusentals visar något annat, då är det ju majoriteten som man får lita på. Den här specifika studien fick också mycket kritik. Här skriver forskarna i Harvard, då, som jag nämnde tidigare, med Walter Willett i spetsen. De skriver sin kritik av den här studien och kallar den grovt missvisande och att den borde ignoreras. Så visserligen kan det finnas olika åsikter om enstaka specifika studier, men den övergripande bilden av forskningen inom kost och hälsa är idag väldigt entydig. Om vi återgår till nordiska näringsrekommendationerna då, som är väldigt tydliga, så kan var och en av oss känna oss väldigt trygga med att följa de här rekommendationerna. Att förmedla kostråd som strider mot de här är med dagens kunskapsläge väldigt bakvänt. Till exempel att hävda att rött kött är ofarligt eller till och med bra för hälsa, eller att vi borde äta mindre frukt och bär eller mindre baljväxter. Det är ju idag att jämföra med att påstå att cigaretter inte är skadligt för hälsa. Och vad tycker vi då i Läkare för framtiden? Har vi några speciella åsikter då utöver det här? Om jag först gör lite såna här gröna bockar bredvid det som vi håller med om, ser ut ungefär så här. Vi håller med om allt, kan man säga. Men utöver dessa kostråd så anser vi det viktigt att understryka att om man följer de här kostråden till punkt och pricka, så finns det fortfarande ett ganska gott utrymme att ytterligare vrida upp sin kost i hälsosam riktning. Och jag ska ge några exempel på det i den här bilden. Det första är fisk och skaldjur, som ni ser på tredje plats där i vänsterspalten. Att byta ut rött kött mot fisk och skaldjur, det är en stor hälsovinst. Men det finns idag väldigt mycket forskning som tyder på att baljväxter är ett ännu mer hälsosamt alternativ.
att välja baljväxter som sin huvudsakliga proteinkälla. För det andra så är vi helt med på att feta mejeriprodukter bör ersättas av magra, men att med stor sannolikhet så är det en vinst att även byta ut de magra mot växtbaserade så kallade mejeriprodukter. Sen för det tredje så det här med att byta ut smör mot olja, det är naturligtvis bra. Men viktigt att understryka då att olja och margarin i sig inte är något hälsoelixir, utan det är produkter som det är bra att dra ned på i kosten generellt. Jag tror de flesta känner på sig det lite intuitivt att potatis är hälsosammare än pommes frites och att en sallad blir inte hälsosammare ju mer olja vi häller på, utan det är salladen i sig som är det hälsosamma. Sen fjärde och sista som man kan tänka på om man vill vrida upp kosten i hälsosam riktning ytterligare. Det är några livsmedel som inte berörs alls i de här kostråden då. Bland annat har vi kyckling och ägg. Och det är ju då sannolikt alternativ som är hälsosammare än rött kött. Sannolikt är fisk ännu hälsosammare än kyckling och ägg. Men kyckling och ägg är sannolikt livsmedel som vi bör äta mindre av. Framförallt kyckling innehåller ju då stort sett samma beståndsdelar som rött kött, men de ämnen som är då direkt hälsovårdliga, de förekommer i något mindre utsträckning, men skillnaden är inte så stor. För att beskriva en optimal kost för hälsa så brukar vi svänga oss med termen växtbaserat. Det betyder att ju mer hela vegetabilier kosten består av då, så blir kosten mer och mer hälsosam då, steg för steg. Växtbaserat är ju också en term som lämpar sig väl för att beskriva nordiska näringsrekommendationerna och alla övriga rekommendationer. De är alla innebär de steg i den växtbaserade riktningen, ganska många steg dessutom, men de är inte helt växtbaserade. För att illustrera våra kostråd så använder vi den här tallriksmodellen. Den har vi lånat då från Physicians Committee for Responsible Medicine, som är lite av våra förebilder i USA. Det är en läkarförening som har funnits sedan 1985 och idag har de 11 000 läkare som medlemmar, totalt 160 000 medlemmar. Och går man in på deras hemsida så ser man den här tallriksmodellen då som kallas The Power Plate. Och väldigt pedagogiskt då med olika färger. Gult är fullkorn, grönt är grönsaker, blått är baljväxter som heter legumes på engelska. Och det är ju då alla former av bönor, ärtor, linser och tofu. Och till sist så har vi frukt och det kan vi även räkna med bär då förstås, och om vi ska ha in dem någonstans då, nötter och frön, så kan vi väl för all del räkna in dem här. Utöver oss och Physicians Committee så finns det ju många fler som trycker extra på det här med att kosten bör vara så växtbaserad som möjligt. Vi har en hälsorörelse som kallas Raw Food-rörelsen som har vuxit väldigt mycket de senaste årtionden. De trycker lite extra på att man ska äta mycket gröna blad och att man gärna ska grodda sina baljväxter och fullkorn då istället för att koka dem, och att man på så vis ökar näringsinnehållet i maten, och det är säkert hälsosamt. Det finns en läkare i USA som heter Joel Furman som har varit väldigt betydelsefull i att få folk att äta mer hälsosamt. Och så här ser han ut.
Om du googlar på hans namn så kommer du till hans hemsida. Det finns mycket vettigt att läsa. Och så här ser hans matpyramid ut då, och den är väldigt lik alla föregående som vi har sett då. Möjligtvis så har han knuffat upp animaliska och produkter och processade livsmedel då ännu högre upp. Den stora hälsovinsten med att gå i en mer växtbaserad riktning är relativt okontroversiell idag. De flesta nickar igenkännande när man säger det, men samtidigt tänker många att det måste finnas en hake om vi äter för lite animalier. Blir det inte något problem då? Och den vanligaste frågan som kommer, det brukar ju vara den här. Och hur är det med det? Får vi oss tillräckligt med protein om vi drar ner på animalier i kosten? Den första studien som värderade det publicerades 1966. Så här är en bild på det. Och då tittade man väldigt noggrant då på aminosyror och proteiner hos grupper som åt helt växtbaserat. Det vill säga veganer och lite sådär blandvegetarianer och blandkostare. Och man kom då fram till att alla de här tre grupperna, de uppnådde och överskred minsta rekommenderade intaget av protein, aminosyror med det dubbla. Så att den här frågan är nästan mer befogad. Ja, under många år så har det ju funnits vegetarianer och veganer som har valt bort animalier av olika skäl. Och den här mannen, Klaus Leitzmann, har ägnat mycket tid och forskning åt att titta över hur det är med näringsinnehållet. Och av och till så har han hittat lite brister. Och vad beror det på? Hans egen slutsats som han skriver här, det är att de här bristerna som uppmätts beror i regel på dålig måltidsplanering. Alltså de beror inte på att den vegetabiliska kosten i sig är bristfällig, utan att man har ätit lite för mycket tomma kalorier och för lite frukt och grönt. Så poor meal planning, det skulle vi kunna sammanfatta med den här bilden då. Om man äter kött, och gör man inte det, så skulle det här kunna vara dålig måltidsplanering. Så oavsett om du äter animalier eller inte, så är vårt råd att ät inte så här. Då kommer du få brister och bli sjuk. Utan försök låta din mat se ut mer åt det här hållet. Och betoning på hela vegetabilier återigen. Äter man så här, då är det faktiskt så att man ökar intaget av de flesta vitaminer och mineraler och hälsobringande fytokemikalier, som det heter. De finns bara i växtriket, och även fibrer, samma sak. Men det finns egentligen en sak som man måste tänka på, och illustrera med den här bilden. Jag har skrivit B12, D-vitamin och eventuellt algolja. Och det är ju framförallt B12 som finns i för liten mängd i en vegetabilisk kost. B12 är ett vitamin som bildas av bakterier, och historiskt genom årmiljonerna har vi säkert fått i oss tillräckligt med B12 då, när vi har dragit växter och frukter direkt från naturen. Då har vi fått de här bakterierna i oss också, och nu för tiden så spolar vi bort alla jordrester, och det ska vi såklart göra. Men det innebär att vi behöver berika kosten. D-vitamin kan vi få i oss tillräckligt genom att belysa vår hud med sol, men det kräver ju två saker. Dels att det finns sol, och
För det andra att vår hud ska tåla daglig riklig solexponering. Och för många av oss här i Sverige så finns inte de här två förutsättningarna. Så vi behöver berika vår kost med D-vitamin. Algolja är många främmande inför. Och det är ju, handlar om intag av långa omega-3-fettsyror som då annars finns i fisk. Och det är väl inte helt, råder inte en hel enighet om det här verkligen behövs. De här långa omega-3-fettsyrorna, de bildas i kroppen. Men man tvistar lite om det verkligen bildas tillräckligt då. Avslutningsvis så visar jag upp här ett saltkar och bredvid en tallrik med alger. Vad vill jag säga med det? Jo, här i Sverige och många andra länder så är jordarna innehåller för lite jod, så att vi berikar vårt bordsalt med jod. Men samtidigt får vi råd om att vi ska dra ner på saltintaget, och det uppmuntrar vi också till såklart. Men är det inte då risk att man får jodbrist? Jo, det är det faktiskt. Utesluter man salt helt ur kosten och även fisk, och om man då inte äter såna här grönsaker från havet regelbundet, då kan man behöva lägga till en jodtablett. Sen är det viktigt att veta att det är inte bara människor som äter helt växtbaserat som ligger för lågt i sitt B12-intag. Här har man ju tittat just på det, och ni ser den tredje kolumnen där. Har man listat andelen människor då som ligger för lågt i B12, och de som har lägst risk att ligga lågt är de som äter tillskott eller de som äter berikade flingor. Varken kött eller mjölkprodukter verkar skydda i samma utsträckning. Vad gäller D-vitamin så är det faktiskt ännu sämre. Här tittade man i USA hur många som hade brist på vitamin D, och det var så sent som 2011. Och de som är mer ljushylta, raden till vänster, där är det ungefär 30% som ligger för lågt. Och bland mer mörkhyande, då de övriga staplarna, där är det mellan 60% och 80% som ligger för lågt. Så egentligen oavsett hur man äter så bör man berika sin kost med D-vitamin, och går man i mer växtbaserad riktning, vilket man bör för sin hälsa, då är det kanske lite ytterligare aktuellt. Och avslutningsvis en liten kort reflektion om de här långa omega-3-fettsyrorna då. Om man väljer att få i sig dessa via fisk, då får man ju i sig mycket annat också. Här tittade man specifikt på kvicksilver i olika fiskarter. Och de här långa fettsyrorna då, DHA, tittade de på här. De främjar ju hjärnans utveckling och leder till ökad IQ. Ni ser de gröna staplarna uppåt där. Det gör ingen stor skillnad, men det är signifikant. Och så varför inte sätta det till kosten då när man är gravid eller till barn som växer. Innehållet av kvicksilver har ju ganska så stor negativ effekt. Ni ser, för de flesta fiskarter så är nettoeffekten en minskning. Det är bara lax där fångat i Atlanten längst till höger som totalt sett ligger på plus. Så vill man försäkra sig om att bara ligga på plussidan, då är det då algolja som gäller. Här har vi fyra olika arter. Livsmedelsverket har även en video just om olika fiskarter i Sverige som man då bör äta lite av då, max 2 gånger om året säger de. Ja, den här bilden talar
sitt tydliga språk. Den visar jag upp då för att understryka det här med att det är en hälsovinst att ta små steg i den växtbaserade riktningen. Ni ser Sverige längst till höger, går vi ett eller två snäpp och ökar vårt intag av hela vegetabilier. De gröna staplarna, de minskar i regel förekomsten av kroniska sjukdomar, eller hjärtsjukdom och cancer. Men det slutar inte vid ett eller två steg, utan det fortsätter. Och när vår kost är nästintill 100% bestående av hela vegetabilier, då leder det till en mycket stor minskning av kroniska sjukdomar. Ja. Och den här enorma hälsovinsten, den finns ju representerad av mängder med såna här solskenshistorier som man kan hitta på nätet här och var. Här har vi från Joel Furmans hemsida om en man då som gick från att vara svårt sjuk till att vara fullt frisk och vid god vigör. Och även Physicians Committee har mängder med såna här historier då från hela USA. Och det finns även en läkare som heter John McDougall som har flera såna här berättelser på sin hemsida. Även i Sverige börjar det dyka upp då människor som får nys om de här rönen som lägger om sin kost då till 100%. Det är en kvinna som fick sin reumatism att försvinna med vegankost. Det här är ju också beskrivet i många vetenskapliga studier. Och det kommer vi att gå igenom i lugn och ro i framtida presentationer, så missa inte det. Vad äter vi i Sverige då? Den här figuren visar vårt genomsnittliga kaloriintag, och jag har valt att färglägga de här produkterna med helt säkert hälsobringande effekter då, de hela vegetabilierna. Och ni ser att de upptar en väldigt liten del av vårt kaloriintag, 15-16%, och en stor del där 5% är potatis. Resten är animaliska produkter då, vitt mjöl och socker och godis och glass, och det visar med en enorm tydlighet att vi har ett stort utrymme att äta mer hälsosamt. Och skulle vi vrida upp till 100% så skulle det innebära nästan en sjudubbling av intaget av hela vegetabilier. Vad kommer det sig då att vi inte äter så då? Är det ett informerat fritt val som gör att vi har valt det här, den här kosten som helt tydligt leder till mycket kroniskt sjuka? Listat här olika påverkansfaktorer som man kan tänka sig att vi är styrda av. Och jag har gjort pilar här åt vilket håll de påverkar oss. Min egen uppfattning är att det ser ut ungefär så här idag. Om vi tänker oss prissättningen på livsmedel, så är den inte till de hälsosamma livsmedlens fördel att välja frukt och bär per kalorimängd. Det kan vara dubbelt så dyrt som att välja godis och glass. Den kommersiella infon, där har vi reklamen, och den är i väldigt stor utsträckning för just animaliska produkter och snabba kolhydrater och skräpmat. Och det beror ju på att det är de livsmedel som man tjänar mest pengar på. De produceras i flera led. Och nummer tre, tillgänglighet. Så vet vi också med oss att nästan vart vi än rör oss när vi behöver något att äta på springande fot, då är det sällan något nyttigt vi hittar, utan det är både på mackar och pressbyråer med mera. Idel godis och varmkorv.
Normer har jag skrivit med också. Det är förstås lite olika i olika sammanhang. Men vi har ju dels en väldigt stark köttnorm i västvärlden som börjar tunnas ut lite grann. Men för 20 år sedan så är det många vegetarianer som vittnar om att de hade det lite motigt och fick uppleva många höjda ögonbryn när de valde bort animalier. Den offentliga infon, det är ju vi som jobbar inom vården och andra som försöker informera lite mer objektivt. Vi har ju väldigt små resurser och måste dessutom jobba i den här mot den här enorma motvinden av andra påverkansfaktorer. Sen vår smak och preferens, den påverkas ju såklart av ovanstående och mycket annat. Och i dagsläget så är den sannolikt förskjuten till att vi tycker det är lite godare med hamburgare och pommes frites då än med en färgglad sallad. Men det behöver inte vara så. Allt det här diskuterade vi i en debattartikel i DN Debatt som publicerades i februari. Gå gärna in och läs den. Det är bara att googla på den här titeln som ni ser under Passaten. Jag gjorde även en fältstudie. Åkte tunnelbana från Medborgarplatsen i Stockholm där jag bor in till Centralen och sen ut till Mariatorget och så tog jag kort på alla bilder som på något sätt hade med mat att göra. Och det här var resultatet. Och sen så märkte jag ut allt som var ohälsosamt på olika sätt med röda kryss så här. Och sen märkte jag med gröna bockar det som var hälsosamt. Och ni ser ju själva i vilken riktning vi påverkas när vi rör oss ute dagligdags. Här är ytterligare en bild som visar då hur olika livsmedel påverkar vår kropp och den här hinner vi inte gå igenom i detalj. Men längst upp så har jag satt en skala där återigen våra kosthåll idag då med 85% av livsmedlen till vänster som antingen är tomma kalorier eller som är direkt skadliga och 15-16% med hälsosamma hela vegetabilier. Och det tror jag var och en begriper, om vi skulle skjuta vårt kostintag hit så skulle väldigt mycket sjukdom förebyggas för att inte tala om vi kom ända hit. Så som avslutning den här bilden återigen för att representera vad vi menar med hälsosam kost. Och stort tack för att du har lyssnat. Hoppas det var lärorikt och fortsätt gärna att följa oss här på kommande presentationer där vi kommer gå igenom lite mer av forskningen också.